Här följer nu brudnoteringarna, ja det vill säga senaste nytt från TT:s flickbörs. Antalet brudar på svenska krogar var igår. Lorry 240 plus 7, Rondo Göteborg 318 minus 2, Stures grill Fiskebäckskil enbart herrar, svensexa. Klart stigande brudtendens har följande. Tjejer Invest, plus 70, Jukebox, Sporthallen Gävle, plus 33, preferensbrudar 12. Klart sjunkande brudtendens har följande. Brännö, Brygga, minus 12, dragspel, Folkets Park, Åsele, minus 30, slagsmål, Klubb Pervers, 0 brudar, herrar 118, japansk studieresa. Och det var allt från TT:s flickbörs. Karar tror att de är så imponerande, så imponerande, sexiga och alltid så attraherande, så attraherande. De står och skryter så generade, när man någon har förfört. För det som de påstår sig klara, det visar sig alls inte vara så imponerande, så imponerande som man hör. Om små äventyr de läser i lektyr och i Fibaktuellt och Stopp. Så när de går ut bak verklighetens knut, högsta hugg har de sin kropp. Ja, apropå det förresten, tyst lite killar, tyst lite. Har ni hört det här senaste radioprogrammet, Brudnoteringarna? Ja, det vill säga senaste nytt från TT:s flickbörs. Antalet brudar på svenska krogar var igår. Lorry 240 plus 7, Rondo Göteborg 318 minus 2, Stures grill Fiskebäckskil enbart herrar, svensexa. Klart stigande brudtendens har följande. Tjejer Invest plus 70, preferensbrudar 12. Klart sjunkande brudtendens har följande. Brännö, Brygga minus 3, dragspel, Klubb Pervers 0 brudar, herrar 118, japansk studieresa. Titta tjejer här på kvällens karar, och jag kan gissa vad ni alla svarar. Imponerande, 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 imponerande. Nu håller de sig. Bara ett i sinnet. Alla verkar kanske så välpolerade, men när loppet sen är kört, det där som de påstår sig klara, det visar sig inte vara så imponerande, så imponerande som man har hört.